What a nice, va? Det en dag til turnéstart for den svenske DJ-superduon Axbad og Inkleino. Turnéens aller første konsert I Moskva, og duon jobber på spreng I studio for å få ferdig en ny låt til åpningskonserten. Vi skal starte hele skiten med en ny track, da. Så vi har bare jævlig dårlig tid. Adam, du klar for en vokaltake? Ja. Let's go! Stopp! Helvete, altså. Hva faen? Varför knirker jackan? Jackan din knirker som ett helvete. Ja. Jag köpte en ny skinnjacka. Vet du att en brand ny skinnjacka knirkar? Ja. Varför har du inte jobbat den in? Jag har köpt. Du vet, skinnjackan, det typ det viktigaste du har. Det är inte bara en jacka, det är en hel det är en lifestyle. Du vet, du är DJ. Du har skinnjackan, den är alltid på. Den är på när du spelar, den är på när du festar. Den är... När jag blundar. Känner dig naken utan skinnjackan, va? Inte titta, Tommy. Jag måste... Inte titta. Okej, jag ser inte. Är du klar? Ja. Det går inte. Jag måste ha skinnjacka. I'm wondering, do you have a leather jacket here that doesn't squeak? Excuse me? Lyssna på det. Listen to this. Yeah, but can't you just take them off? Take them off? Now you listen to me. But we don't have any more left. I can call another store and check if they have any. Yes, please. That would be really nice. Fan, vad snäll du var. Ja, jättetrevligt. Здрасте, слушай, это Аня. Ко мне пришли два диджея, типа, leather jacket, нужны... Squeak, yeah. Squeak. Okay, I put on leather jacket now. I walk around. I do push-ups. What? It squeaks. It squeaks, yes. Adam, gör det där igen. Gör den tingen du gjorde det igen. Så här. Gör det igen. Nu pratar vi, Adam. Jobba en jacka, Adam. Nej.